Frihetsnytt har rapporterat om att den danske politikern Rasmus Paludan kommer till Sverige på lördag för att utföra en manifestation som innebär att han ska bränna en koran utanför turkiska ambassaden. Den kände journalisten Christian Petersson kommer att närvara för att bevaka den här händelsen i egenskap av journalist från Exakt 24. Och vi har med oss Christian Petersson via länk. Välkommen hit, Christian. Hejsan. Min första fråga till dig är, varför ska ni bevaka den här händelsen, den här manifestationen? Det är en viktig världsnyhet och jag tror att den är intressant på det sättet att den provocerar både högern och vänstern. Den provocerar ju vänstern av den uppenbara anledningen att den ifrågasätter islam då på något sätt. Och den provocerar även högern som försöker gå med i NATO. Skulle du i egenskap av journalist från Exakt 24 även bevaka en manifestation där man eldade upp, låt oss säga, Bibeln eller Talmud? Alltså jag är ju framförallt fokuserad på vänstern och nyheter kopplat till invandringspolitik. Men det skulle jag absolut kunna tänka mig att göra. Det enda är väl att jag tror inte att det hade väckt samma reaktioner. Jag tror att om någon hade eldat upp en Talmud eller Bibel så tror jag inte att det hade blivit lika våldsamt. Men och framförallt inte Bibeln. Jag tror att om man hade eldat upp en Talmud så hade det kanske blivit mer liksom attacker i sociala medier och så mot Paludan, men inga våldsamma attacker tror jag inte. I intervjun igår med Rasmus Paludan så sa han att det var en paradox att många av de människor som nu stöttar kurdernas rätt att få hänga upp en docka föreställande Erdogan försvarade inte hans rätt när han eldade upp en koran. Ser du en paradox här? Är det en dubbla måttstockar eller vad säger du som journalist? Ja, alltså om man tittar på hur vänstern brukar agera så brukar de alltid liksom utgå från mottot det är okej när vi gör det. Och det omfattar ju allt från politiska aktioner, trakasserier och våldsattacker. Enligt vänstern så är det okej att utföra terrorattentat i princip mot politiska meningsmotståndare. Men när en psykiskt sjuk person som en gång var med i NMR, då är det hela högerns fel enligt vänstern. Tittar man på just det här med dockan så om någon högergrupp hade gjort något liknande så hade vänstern sett det som en provokation och något som slutligen skulle leda till liksom nazistiska terrorattentat, vilket är väldigt utifrån vänsterns synsätt på deras egna aktioner. De gör samma typ av initiativ liksom. En annan fråga, du är ju verkligen någon som har gått i bräschen för att granska vänsterns angrepp mot yttrandefriheten och demokratin. Har du en uppfattning om vad vänstern har för inställning till kurdernas manifestation när de hängde upp dockan föreställande Erdogan? Alltså det var ju en vänsterextrem grupp som utförde aktionen. De heter ju Rojava-kommittéerna och det är ju en undergrupp till det vänsterextrema fackförbundet Syndikalisterna som egentligen är motorn för hela den vänsterextrema rörelsen. Syndikalisterna har ju flera undergrupper där grupper som Allt åt alla men även AFA ingår. En vänsterextremist är inte alltid medlem i AFA och andra terroristgrupper. Men alla vänsterterrorister är medlemmar i Syndikalisterna. Tittar man på till exempel den här pedofilen Jonas Linde som blev avslöjad av Dumpen. Han hade ju suttit i fängelse i flera år för grovt vapenbrott och faktiskt varit nere och vapentränat i Rojava i Kurdistan med samma kontakter som Rojava-kommittén arbetar med. Och han har också poserat med deras propaganda. Så det är väl återigen den här kopplingen till våld som vi brukar se när man tittar närmare på vänstern.
En annan fråga, känner du till vilken inställning vänstern har till Rasmus Paludans manifestation kring yttrandefriheten och det här med att bränna Koranen? Har de gjort några uttalanden? Har de tagit avstånd eller har de varit... De tycker att han nästan förtjänar det för att han provocerar muslimer då. Men hur går det här ihop? Just i det här fallet så har det varit väldigt tyst. Det beror på att vänstern ser ett värde i att provocera Erdogan vid just det här tillfället. Men det handlar inte om att de tar ställning för yttrandefriheten, bara att de väljer att inte trakassera honom just vid det här tillfället. Men om man tittar på det här utifrån så är det ju lätt att uppleva det som att det finns dubbla måttstockar. Det finns en form av dubbelmoral. I ena fallet så tycker vänstern att det är viktigt med vikten av yttrandefrihet. Och i andra fallet så verkar man inte tycka det. Hur går det här ihop i deras värld? Som jag sa tidigare så för vänstern handlar allting om vinner vi eller inte. Alltså de har egentligen ingen riktig så här, moral som många inom högern har. Om de kan kasta en sten genom någons ruta och få sin meningsmotståndare droppa av så gör de gärna det. Eller åtminstone stödjer grupper som gör den typen av aktioner. Men när de själva blir utsatta för samma saker eller om man till exempel skulle göra en docka av någon vänsterpolitiker så hade de inte sett det som en del av yttrandefriheten. Jag tänker att låt oss säga att en organisation eller ett parti som AFS eller NMR eller någon liknande grupp skulle hänga upp en docka föreställande Ulf Kristersson utanför stadshuset. Hur tror du då att hur skulle man då resonera från det håll som där man idag försvarar kurdernas rättigheter att hänga upp en docka? Skulle man resonera på samma sätt eller skulle det bli ett annat sätt att resonera? Vänstern hade i så fall dragit paralleller till terror då de hade sagt att kolla nu ser vi en terroristmobilisering inom högern och så vidare. Men det finns ju faktiskt ingen högergrupp som jag känner till eller liksom nationalistisk eller vad det än handlar om som har utfört någon form av terrordåd mot moderata politiker då, eftersom att vi pratar om Ulf Kristersson. Men det finns väldigt många fall på moderata politiker som har blivit utsatta av vänstern. Och tittar man på till exempel PKK som vänstern försvarar just nu, de har ju utfört en rad terrordåd både i Turkiet men även i Europa. Om man bortser från vänstern och tittar på en sån person som Nils Funke exempelvis som har uttalat så här och har haft ganska många artiklar som riktar skarp kritik mot att Ulf Kristersson och Tobias Billström har gått ut och offentligt fördömt den här handlingen som kurderna gjorde med dockan. Vad kan man säga, hur hade han agerat tror du om exempelvis en sån här docka hade hängts upp av låt oss säga AFS? Föreställande Ulf Kristersson med en skylt ja. Men då hade man inte sett det som satir och en politisk provokation och så. Då hade man ju sett det som olaga hot. Vilket det typ är. Jag vet inte riktigt om jag tycker att det är försvarbart och det är roligt att göra den typen av grejer. Samtidigt så är det ju så att det är ändå ett krig mellan kurder och turkar liksom där i Turkiet. Så att då blir det ju mer våldsamt så. Det handlar väl om att man borde försöka vara konsekvent i Sverige. Som att det inte är vår konflikt så då kan vi gå utanför liksom, de subjektiva skildringarna om att man har någon familjemedlem som har liksom, hamnat i bråk med den ena eller andra sidan. Och då kan vi gå utanför det och säga, men hur hade vi reagerat om det hade varit en vänsterpolitiker? Och då vet vi mycket väl att det inte hade varit samma sak enligt vänstern. En avslutande fråga till dig Christian. Du bevakar ju vänsterextremism och har gjort det under en tid. Och har du någon kommande engagemang som du vill avslöja för tittarna? Eller gör reklam för? Absolut. Vi kommer inom kort att avslöja en person som jobbar på posten som under valet plockade på sig hela säckar med valsedlar från Sverigedemokraterna, tog hem dem och eldade upp.
Vilket han också la ut på sina egna sociala medier. Så vi har gjort en stor granskning av hans engagemang inom vänstern, roll. Och den är rätt lång, 30 minuter. Så att, det har varit mycket att förbereda. Sen så kommer vi även släppa ett reportage om vänsterns folkhögskolor och hur de plockar ut tiotals miljoner för att ha kurser om feminism och global rättvisa. Så att det är väl det jag håller på med just nu. Tack så jättemycket Christian för att du ville vara med oss här idag och tack till er lyssnare och vi ses imorgon vid samma tid. Tack så mycket. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!